fantastiskt det du är igång med. Jag får redan en känsla av liv här ute. Du är min Johan. Det är kungs Johan. Jag arbetar för kung. Hvorfor kastrere et vildt væs, der bare gerne vil være frit? Gud er kaos. Livet er kaos. Nej, krig er kaos. Hold dig væk fra heden. Er det forstået?